Alltså jag kan inte bara släppa det här med min karisma. Någon ska öppna ett fönster med. Ja visst, chef. Jag tål ju inte det. Nej, jag har flyttat. Ta det där. Va? Nej, ta det här. Vilket? Nej, ta det andra. Förra veckan så berättade du ju för oss hur du och Pramilla har det tillsammans och... Då är jag ju lite nyfiken, eller det är vi nog allihop, hur det har gått på den fronten. Bra. Gått jättebra. Det har det? Ja, bra. Bra. Det har gått väldigt bra. Häromdagen så föreslog Pramilla att vi skulle hitta på någonting. Så att det skulle bli bättre i sängen. Att vi skulle få göra vad vi ville med varandra. Ja, vi skulle alltså överlämna varandra helt i den andres händer och få utleva någon slags fantasi. Och visst, sa jag. Hon fick börja. Hon band fast mina händer i sänggaveln. Och så gick hon igenom hela min kropp grundligt, från tå till topp. Och väldigt länge stannade hon kvar vid pungen. Som hon slickade med långa, giriga tungrörelser. Hon var fan inte klok. Jag var lite spänd i början, men sen var det min tur och jag band också fast henne. Ordentligt. Kom. Berätta. Ja. Sen hällde jag Frosties i fittan på henne och knullade henne hårt. Frosties? Ja, just det. Frukostflingan. Ja, jävlar, Johan. Det var skönt. Det var...